I bänkarna framför er kommer ni hitta styckschemat för en gris. Ni ska namnge de numrerade styckdelarna. Blir det oavgjort är det den som snabbast svarat och lagt ifrån sig sina svar som vunnit. Har ni förstått? Ja. Ja. Kör! Nina kände som ett nervrak när vi stod där och skrek. Hon stod och skakade och ryckte på armarna och rörde på sig. Och... Klar! Tanken var ju att hon har blandat ihop alltihop och i ren stress hade hon bara kluddat dit allting och bara släppt ner. Så jag tog det lugnt och tänkte igenom mina svar. Ibland är det bra att stressa och ibland är det bäst att ta det lugnt och sansat. Färdig Morgan? Ja. Då vill jag ha era svar. Vad har du skrivit på ettan, Morgan? Kind. Nina? Griskind. Båda rätt, det är griskind. En poäng var. Morgan, vad har du skrivit på tvåan? Blank. Karé. Rätt svar är karé. 2-1 till dig, Nina. Trean, Morgan? Rygg. Nina? Kotlettrad. Trean är kotlettrad. Fyran? Filé. Filé. Filerat och fläskfilerat. Det står 4-2. Morgan, vad har du svarat på 5? Blankt, inte ens gissat. Nina? Rostbiff. Rätt svar är rostbiff. Vi går vidare. Morgan, 6-an. Skinka. Ytter och innanlår. Skinkan sitter där, Morgan, men det är fel styckdel. Det heter ytter och innanlår. Du har rätt, Nina. Nummer 7, vad har du svarat där, Morgan? Bak. Bak? Jag har ingen aning. Nina? Rulle. Rätt svar är rulle. Det betyder att det står 7-2 till dig, Nina. Har du rätt på nästa, har du vunnit. Morgan, vad har du skrivit på 8? Blankt, ingen aning. Nina? Franciska. Rätt svar är Franciska. Grattis, Nina. Du Tack. Har vunnit. Du är kvar på farmen. Tack. Morgan, tyvärr. Ja, det känns ju som det gör när man förlorar. Det är inte kul. Nina, du hade alla rätt. Grattis. Du hade 3 rätt, Morgan, och får lämna farmen. Mm. Känslan är ju sorgligt att behöva lämna gänget här på farmen. Vi är som en stor familj och det är ungefär som att förlora en familj. Det är så känslan känns just nu. Du kan gå upp och sätta dig med dina medfarmare, Morgan. Tack. Du får vänta utanför medan de gör upp de ytterligare kämparna. Ja, det är extra surt att det är så nära att det är 2 veckor kvar. Men kanske bättre att åka ut nu än andra plats. Så att, det kanske är en win-situation, det vet man inte.